Hej, grymt kul att du ska vara med i skolloppet. Det kommer vara hundratusentals barn som springer i loppet samtidigt som dig i Norden. Och både du och andra barn kommer att vara bättre att ni rör på er. Tiotusentals barn i Sverige lever med sjukdom, skada eller en funktionsvariation i hjärnan. Det är också allt fler unga som mår dåligt av psykisk ohälsa. Som att till exempel känna stark oro, sorg, rädsla eller inte vill gå till skolan. Bra jobbat! Man vet inte lika mycket om barns hjärnor som om vuxnas. När du springer skolloppet samlar du in pengar till forskning om barnhjärnan. Både för att hjälpa svårt sjuka barn och så att fler barn kan leva ett friskare liv. Skolloppet är en del av en välgörenhetsprojekt som Team Rynkeby ordnar. Team Rynkeby är en grupp cyklister som i sina gula kläder varje år cyklar från Sverige till Paris i Frankrike för att samla in pengar till svårt sjuka barn. De insamlade pengarna som kommer från er som har sprungit i skolloppet går sedan till Hjärnfonden Barn. Nu så ska vi få träffa Mattias och Patricia som ska berätta om när de mådde dåligt. Alltså så länge jag kan minnas har jag liksom haft så här väldigt mycket tankar om mig själv. Men sen när jag var 13 så bestämde jag mig för att äta mycket mindre. Efter det så var det bara liksom sämre och sämre. Så jag fick mer ångest och mer tankar och allt gick liksom bara neråt. De tankar som jag tänkte mest, det var nog alltså allt som jag gjorde fel. Och att allt var dåligt och jag aldrig räckte till eller var tillräcklig och så. Jag gick på BUP. Och då fick jag första samtalskontakt. Och sen så gick jag på matstöd. Då fick jag gå dit och äta. Jag tycker det är jätteviktigt att Barnhjärnfonden finns. För det är jätteviktigt så här att det finns mera forskning och så. Och så att förståelsen kan ökas. Min psykisk ohälsa visar sig i att jag kan känna mig trött. Energilös. Mina favoritsysselsättningar. Att sjunga, att dansa. Spela spel, träffa mina kompisar. Det betyder inget helt plötsligt. Jag sökte hjälp under min gymnasietid och då så fick jag hjälp med min ångest och min depression. Jag fick ADHD-diagnosen i maj förra året. Jag var väldigt glad och lättad för jag har märkt av att jag har ett annat sätt att tänka på jämfört med mina klasskamrater. Jag och Mattias fick till slut hjälp och kunde komma tillbaka till livet. Men det är alldeles för många barn och unga som fortfarande lider av psykisk ohälsa. Om du mår dåligt på något sätt så kan du alltid prata med en vuxen som du litar på. Det kan vara en förälder eller en lärare. Men hur går det egentligen till med att samla in pengar? Jo, genom att skaffa sponsorer. Du springer och de skickar pengarna. Du får en sponsorsedel och där skriver du upp den som vill sponsra dig. Det kan vara en granne, förälder eller någon annan vuxen du känner. Ett exempel kan vara om Theo vill sponsra mig med 3 kronor per varv och jag springer 3 varv. Då blir det 9 kronor. Varje år samlas in flera miljoner kronor till Hjärnfonden Barn. Och de här pengarna gör så att forskare kan undersöka mer hur barnhjärnan fungerar och hur man ska hjälpa barn på bästa sätt. Oavsett hur du tar dig fram i loppet eller hur många varv du springer så kommer du att göra skillnad den dagen du är med i skolloppet. Du kommer själv må bra av att röra på dig. Och samtidigt hjälpa många barn och unga att må bättre genom att samla in pengar. Nu kör vi!